Mamma, vad är du här? Hej! Hej gumman! Jag har bara varit ute och åkt lite skidor med brorsan. Det var jättetrevligt verkligen. Men vad är Cesar? Nej, det är bara vi idag. Vi håller på att lära Elvira åka lite slalom. Jaha. Ja, hon är så duktig. Alltså jätteduktig verkligen. Superduktig. Tack. Hon lär sig så fort. Ja. Vi ska åka till Sälen på sportlovet. Ja, vi lyckades ju få tag i en stuga. Det är ju både sportlov och Vasaloppet den veckan, så det är supersvårt. Men då kommer vi ju vara där samtidigt. Jaha. Va? Ja. Nej, men jag ska åka. Vasaloppet. Ska du? Det är ju superlångt. Mm, 9 kilometer.